Jag fick ett uppdrag att göra pappersblommor för Svenskt Tenn. Det ville ta upp en av våra äldsta jultraditioner faktiskt, att ha pappersblommor i granen. Både det roligaste jag gjort men också det svåraste. Det funkade också som en läkande process i sorgen efter min pappa. Min pappa fick en stroke från ingenstans. Efter det så gick jag in i en jättedjup depression. Och jag vet att jag knappt inte vet vad jag svarade ja på. Så var det 15 000 blommor som skulle göras. Jag satt 132 dagar, precis där jag sitter nu faktiskt, vid det här bordet. Och gjorde de här blommorna. Jag minns det bara som att det var supertyst hela tiden. Jag kommer inte ihåg ett dugg vad jag tänkte eller någonting. Det var ingenting jag hade förväntat mig att det här skulle ta mig ur den depressionen jag befann mig i. Men dagen efter jag var färdig så kände jag liksom som att någonting har hänt under alla de här dagarna. Och det kan kännas som att det sitter så himla nära som i ens egna händer. Jag tror verkligen att så många skulle bli hjälpta av det. Om man bara liksom gjorde någonting med händerna.